Kära publik, hjärtligt välkomna hit till Visby domkyrkan för att lyssna på kvällens program som heter Porträtt. Jag heter Mirjam Talley och jag är en tonsättare som bor här på ön redan 5 år, fast jag ursprungligen kommer från Estland. Och det är bara, inte bara min musik som ska klinga här idag. Det ska vara också poesi. Och vi har en svensk poet, Eva Runefelt, som ska läsa sina dikter ikväll. Och vi har bjudit hit en estnisk ensemble som heter Resonabelis, som har åkt hit med sin egen båt. Och de musiker heter Tarmo Johannes som spelar flöjt, Kristi Myling som spelar kannel, Iris Oja som är sångerska och sen Are Tammesalo som spelar cello. Och vi har en extra gäst, Sirje Muntus, som spelar akkordion. Och vi ska också höra ikväll ett väldigt speciellt estniskt instrument som är helt unik i hela världen. Och det här instrumentet heter kannel. Och det är unikt, fast det här instrumentet har släktingar i sina grannländer Finland, Lettland, Litauen och Ryssland. Och sen vill jag också tacka Östersjöns författare- och översättarcentrum och Visby domkyrkoförsamlingen för det här samarbetet, plus alla andra som har hjälpt till. Och innan vi börjar lyssna på musik vill jag också säga att imorgon kväll, de som vill och kan, är väldigt välkomna till Östersjöns författare- och översättarcentrum som ligger precis här ovanpå Uppenbacken. Och där ska vi ha ett litet möte som vi kallas Hjälp mig. Och där ska jag och Eva Runefelt lite prata om hur det känns att vara inspirerad av olika konstarter och försöka inspirera varandra inom sin konstarbete. Och imorgon kväll också musicerar ensemble Resonabelis på Författarcentrum. Men nu hälsar jag välkomna här på scenen också kvällens bästa musiker som heter Kristi Myling. Och hon ska spela mitt stycke som heter Strukturen, och vi ska få höra estnisk kannel. Välkomna!
Är detta ett avgörande ögonblick? Hur det kurar i rummet som omsluter. Handen drar åt sig den korta stunden, tvingar den ut ur tiden. Detta är mitt ögonblick som vägrar fortsätta. Ett bär fylls av sin smak, droppe, fördröjning, ännu inte minne. Du är ögonblicket, min hand drar i sig. Akt. Din puls. Låter den slå i munnen, gå över i mig. Andedräkterna byter munhålor. Ögonlock, liten kind i munnen. Känner blicken där i, den kommer nu med dig ut ur den svarta pupillen. Lägga alla ansikten i vatten. Ett stråk där axeln stryker axeln. Det går att rymmas där i. Bli en varelse med fyra ögon, fyra ben, två röster som tuggas till läten. Var stilla. Ögonblick, liten kind i munnen, den lyser. Lägger under tungan. Var stilla nu. Denna vita stund snurrar i mörkret. Ett bett, det glänser. Ur stillheten små skakningar. Bläck, äpple, kummin, svett. En mun att falla i och i munnen ett läte. In i lätet vill jag. Var stilla. Ödsligheten. Tid läggs som tunt papper över beröringarna. Mötet kvar utan människor driver fram och tillbaka. Att inte veta var man befinner sig. Ödsligheten. Det går att köra handen genom den. Ett efterbrus som uppluckrar det lätta trycket av ett minne. Där rör du dig. Långsamheten. Blommornas blanka skedblad, glaserade i gult. De står nyköpta och suger varmt vatten. Slutna som ögonen i rummet intill. Blunda ut i långsamheten. Dräneras på ting in i annan färg. En genomsiktighet går genom de två. Som kylan från halvöppet fönster. Från fot till nacke. Det går att rymmas i fingret som drar över ryggen. Hur långt in går långsamheten? Att hinna in i beröringen och utplånas. Lamentation.
ro slår ut över ett stort vatten. Mörka små visor, vassa svarta pappersfåglar, vimplar i flock, röster utan människor. Över vattnet dessa fåglar som vill tillbaka in i sina kroppar. Om det i handen, sluten gick att samla lungor, öga, tanke, oåtkomliga för det våta. Om det i handen ovan vattnet gick att rymmas och undgå. Roten som i grova stim överger sina människor. Bli ifrån sig. En tömd kapsel som långsamt dras neråt. Och alla läten upp i andras minnen. Tystnad. Att som trappistmunken klä sig undan från världen och gå ut ur ljudet. Händernas tecken redo i brösthöjd. Händerna som skyndar genom salarna och ut i trädgården för att greppa, räfsa, stilla sig. Och han sitter på knä, brusad av att inte tala. Barnet med mun som rör sig utan läten och med fingrar som sänder meddelanden i lön. Trappisten håller upp sin mantelfåll och kliver in i tystnaden. Barnet sitter med korslagda ben, hållen ovan mark av sina fingrars figurer. Handen väntar på rörelsen i tecknet. Inväntar. Kroppen slinker in i tecknet. Janar. Skriften hållen av tanke och kropp formar tanke och kropp. En orm leker i kroppen. En not doppas i vatten. Hör vattenringen. Det finns ett blått rum. Munken kryper dit in och ställer sig rak med armarna över huvudet. Finns alla ljud i alla, även det aldrig nyttjade. Mörkt trängs med mörkt. Som tunga kappor tätt, här går det inte att falla. Pälsaktigt stumt, en sval sked på tungan. Och så den sista, innan det är dags för musik igen. Brev till geografen Jan Vermeer. Vilar världen, hinner undan in i handen som för tanken vidare. Skugga kommer ur ljuset. Minnen gör illa, du är i mitt nu. Jag i ditt efteråt. Var börjar världen? Kryper i små rörelser upp ur korsduken. Lyfter upp ett stycke.
håller mellan passarens spetsar. Det som tänker sig ut genom fönstret. Thank you.
Thank you.
Tartu pojken, ditt barndomsminne, min saga. Skyndar kameleontiskt gör han. Varma ödlan i vars ena ögas flodbotten, lindelöven leker hand på hand. Dröjer på berget med nacken bakåt, och hjärnans blå mosaik i munnen. Gamla regn och kumminkorn över djävulens och ängens broar. Som retad inifrån en snurra strax och fri förbi domkyrkohägn och ruin. Ur alla gudar befriad. Nu en vit jasmin ovan mark. Det ringer in i jord och sten, tvåtassad nu. Skyndar in i blyerts och våta kängor, in i skolsalens stora fjärilslunga. Där stygn osorterade väntar att gå i tyg, raka runt skäran. Allt medan andra händer fyller krigens håligheter. Nyckelben, eget minne. Den benbleka kylan från sjön
djup som sprickan i nyckelbenet, drar in över gravarna. I axeln samlade jag en gång mörkrets gamla ljus för att komma undan. Jag var 5 och upptäckte det vida bläckblå skrovet runt om och ovan. Stjärne, sken och ont. Sjön skvallrar över vikingamarken, tvättar otåligt de döda ur jorden. Här är det alltid någon som är ute och går, från var som helst i tiden. Och vet att fåglar lånar ut sina ansikten, bara mycket kort, för att sedan dra vidare. April. En lätes öppen näbbmånad. Näpna gap. En sakta värme. Det finns en oro i det ljusa. Ett karvande. Skvallertitor och alftrastar, bländfink och saltvipa. Syre stiger, munnens små blanka insjöar, tassen om nacken, 2 stränga senor för violoncellisk trut. Hågar handen framöver, vill ha långa ljud, många. Augusti, förvillelsemånad, och kroppen utom sig, genomgrön och lättregnad. Vad är det som rör sig ut ur mig? Mina fingrar eller ekens blad? Dygnen byter värme med mig. Ur munnen, sjukhusparkens lilla damm. Pollen, småsten som barnen kastar i. Runt björkarna, svettiga lakan. De vita timmarna. Människotimmarna. En kvinna på balkong. Jag såg mina händer, ville att de skulle trava iväg och komma undan. Att ta spjärn med en dansk skalle, kasta sig mot det sista ögonblicket. All tid som kommer. Följde skallens form, rädd att fingrarna skulle sjunka. Det luktade järn och stark parfym, fiskmat. Jag var ett ljusblått drev. Värme låg i möblernas dynor och gardinernas follar. Mitt djur i sin torra sömn vid mina fötter. En uppförsbacke. Träden i skogen äter av andetagen. Jag gick ut ur mig och band några gester i buske, sly, rotvälta. Spädde ut mig i mörkret där vi gick för att se om vi tordes. Månljusets saxblad stuckna i träden. Jag lägger upp mat, rastar djuret. Talar med och rör det, klappar hårt den korta pälsen, senapsgul vete, smakar de vikta öronen,
låter djuret rymmas i min säng. Länge satt jag ovan, såg det metalliska frasvattnet, svarta fläckar, en kanna sömnlöshet, emalj. Låg jag på balkongen och halvsov den sista sommaren, kunde kroppen rycka till, men det var inga levande händer. Jag ville sova så djupt att jag rann in i djuret, bor där som en fästing i buken. Jag hade tankar, varken fler eller färre än andra. Resor strimmade av apelsinfärgade fiskar, korallrev, ögon öppna under vatten, rockorna som flög under mig likt förtappade. Jag låg på rygg. Världen är mest så. Let handen cirkla, styrde den, bet i den fräcka lilla smärta. Djuret med sitt stora huvud på min mage och en klo fast i kläderna. Dagarna flöt över mig. Hemma. I ett förskingrat nu, det som sagts av de redan döda, denna stora byggnad som följer mig och vill hem, in i världen, tillbaka i henne, lagd nu i vikingarskeppets skrå, uppdraget i ljus och oxenträ, hararna och den gamla sjön. En tid ville vi lära in samma gödda konsonanter och vokaler med päls. En glosa sa doma, den första kinden. Människan lämnar sig uppifrån och ner. Handen om din fot i den farligaste stunden mellan ynglingatimmarna och så kallad skymning. Och ljuset drar sig ner i vatten igen och trädkronorna slocknar. Skrovet på sida väntar. Litet minne av mamma. Kattmynta och skällsprickor. Pisrosorna i fåll om huset. Jag lekte att mina händer försvann i myllan. Låstes in som unga kvinnor i kloster. Just under ena kindbenet var det bäst att haka fast i dig. Hör du? Avslutningsvis en dikt tillägnad mina sambos. Kattpupill. In i en äppelkärna slinker jag. Bara högerhanden kvar utanför. Förklädda varg med ekorrsvans på denna lömska nattplanet där tingen förgrenas i bryska lukter. Utan fara är att hålla till i en annans. Thank you.
Thank you.
Can you stop this?